lär dig tvätta pengar med en Jeppe Jeppe Röndahl. Tack så mycket, tack så mycket. Absolut. Välkomna allihopa till den här lilla kursen där du ska få lära dig hur man tvättar pengar. Alltså hur man omvandlar svarta pengar till vita. Säg då att jag säljer lite knark här. Hej, är du intresserad av ett knarkköp? Absolut. Det blir 10 000 kronor. Varsågod. Tack ska du ha. All right, då sitter jag här nu med en jävla massa stålar som jag tjänat på brott. Och då går jag väl till banken och sätter in dem helt enkelt. Hej, jag vill sätta in 10 000 kronor, tack. Ja, var kommer de ifrån? Hej då! Så jag måste alltså tvätta de här pengarna. Och pengatvätt nivå 1, det enklaste sättet, det är helt enkelt att köpa någonting. Hejsan! Hallå, hallå! En dyr telefon, tack! Ja, den kostar 10 000 kronor den. Det har jag här i cash! Det tar jag gärna emot. Tack så mycket! Tack ska du ha! Okej! Okay. Var inte det jag sålde knark till innan? Det kostar, i alla fall. Bra, nu har jag alltså en ren telefon här som jag kan använda eller sälja vidare om jag vill. Men om jag har kriminellat ihop jättemycket kontanter så måste jag upp på pengatvätt nivå 2. Så jag startar ett företag, till exempel en pizzeria. Och jag vill vara tydlig med att jag inte menar att pizzabagare skulle tvätta mer pengar än andra näringsidkare. Jag kunde lika gärna ha sagt kebabkök. Hur som helst, då tar du pengarna och lägger i din kassaapparat och slår in att någon har köpt en jävla massa Vesuvio här. Eller bara en enda jättedyr, den med pandafilé. Och svarta pengar blir då vita på 10 minuter och en kvart. Så de pengarna tar banken gärna emot. So far, so good. Rätt enkla grejer som de flesta klarar av. Problemet är när du har ännu mer kontanter, som, eller pengar i alla fall, som Viktor Janukovic. Det blir svårt att säga att du har sålt capricciosa för 30 miljarder dollar. Och då tänker ni så här, ja, men då behöver du väl en ännu fiffigare pengatvätt. Nej, då kan jag bara gå till Swedbank direkt tydligen. Hej, jag vill sätta in 30 miljarder dollar. Var kommer de ifrån? Ja, massmördat och korruptat. Ja, jag måste bara fråga. Ja, jag förstår det, men det känns lite som att jag behöver tvätta de här pengarna innan jag sätter in dem. Nej, vi tvättar inte pengar. Vi bara flyttar runt dem lite. Här kommer en informationsfilm om hur det går till. Genom att flytta tillgångarna i många led blir det nästan omöjligt att spåra vart pengarna har tagit vägen. If I own that house in a company, a British company, and if my British company is owned by, let's say, a Cypriot company, and if my Cypriot company is owned by, let's say, a Panamanian company, and if my Panamanian company is owned by a Nevis company, then if you want to find out who owns this house, you have to go to every one of those jurisdictions and ask them who owns that company. Lite taskigt, han pekar ut St. Kitts and Nevis som superkorrupt. Är inte det hets mot ögrupp? Förlåt. Det visar sig att